Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det är många utav mina glitterlooks som ni framförallt brukar fråga mig på Instagram om hur jag har gjort och vad har jag använt. Så idag tänkte jag göra en video med tre stycken olika glitterlooks. Det är de tre varianterna som jag tycker bäst om. Det här är den tredje och sista. Jag har även gjort två andra som jag vet att ni kommer älska. Jag älskar att jobba med glitter och några av mina favoritglitter kommer ifrån märket Glitter Nisti, bland annat de jag har på ögonen idag, men det pratar jag lite om framförallt i den första och sista looken. Men jag tänker att vi inte kör ut det här med något jätteintro, utan jag kommer göra tre stycken väldigt olika glitterlooks och jag hoppas ni är taggade. Glöm inte bort att lämna en kommentar om ni tycker om den här videon så att jag vet att jag ska göra fler. Ha det bra, nu kör vi! Så, då kör vi igång. Jag hade tänkt att börja med glitterluxen då med ett sånt här cut crease-variant där jag skär ut ett crease och lägger glitter i creaset. Det brukar ni tycka är så himla fint. Jag har redan primat mina ögonlock med P. Louise Base i färg nummer 02. Jag får alltid väldigt mycket frågor om basen och den finns bara att köpa på P. Louise hemsida. Den kostar typ 10 pund, men frakten är också 10 pund, så hitta en kompis att beställa med. Jag tänkte göra ett rosa cut crease glitter idag och jag tänkte använda det här. Det här är Venus XL och det är alltså en av Lime Crimes bästsäljande paletter. Och gillar man rosa eller röda skuggor så är det här verkligen paletten för dig, för den är så fantastiskt fin. Jag länkar alla produkter som här nere åt det, alltid reklamlänkar om jag hittar en sån. Nu ska vi köra igång. Jag har redan primat locken. Jag kommer börja med att lägga det här rosa då. Glittret lägger vi allra sist, som ni kanske förstår. Jag har verkligen gillat mina penslar från Hiccup på senaste. Jag tror att jag har en rabattkod till alla Hiccups penslar, 15%. Jag lämnar den nere i beskrivningen om ni är sugna på att handla. Men nu så kommer jag använda Rounded Crease 307. Och jag kommer att ta en väldigt, väldigt rosa skugga, och det är färgen Passion som är den mest vibrant rosa i hela den här paletten, och trycka längst mitt crease och blända ut den också med samma pensel. Jag kommer också varva lite med Round Blender 309 ifrån Hiccup, som är en väldigt lik pensel men lite större, och det är samma hela tiden med färgen Passion då. Nu ser man ju inte riktigt klok ut om man får säga så själv, men det är en look det också. Jag kommer ta den större penseln utav de två som jag använder, det är alltså Round Blender, de är jättemjuka förresten. Och ta en ljusare färg då för att blända klart den här, och jag tror att jag kommer blanda ihop Flora och Scallop. Så hittills då har jag använt Passion och sen blir det nu Flora och Scallop. Och de två kommer jag att använda i över detta liksom för att blända ordentligt. Det här kommer ta en liten stund, men det får det göra. Det här är det viktigaste steget för att det ska verkligen bli bra. Och det är bara upp till vi behöver bry oss om. Jag kommer skära ut creaset ner till, och sen kommer det också ligga glitter på den kanten ju. Men det kommer vi till. Men alltså, Flora, Scallop i creaset, över, blända. Så där har vi första blenden. Jag kommer blända lite till, men jag ska skära ut det först och se om jag behöver lägga till mer mörk skugga, alltså den Passion då, och det blir liksom lite onödigt att blända om jag ändå behöver lägga till mer. Så jag kommer skära ut mitt crease. Jag kommer att använda en till Hiccup pensel som jag verkligen har tyckt om också, och det är deras Detailed Shader 308 som är en liten platt pensel, perfekt för cut creases. Sedan tar jag concealer, skär ut mitt crease precis som jag skulle. Jag behöver dock inte, det behöver inte vara perfekt någonstans, bara för att jag kommer ändå lägga glitter på själva kanten, om ni hänger med. Så, mer noga än så behöver det inte vara. Nu kommer jag blända kanterna lite till. Jag behöver inte lägga till något mer rosa, utan det blev ganska lagom där placeringen är. Sedan kommer jag att trycka fast ett skimmer på locket. Och det är verkligen inte fokus, det är bara för att jag vill att det ska vara någonting på locket. Och jag tror att jag kommer använda färgen Eternal, som är en ljust rosa, nästan lite guldig i skiften. Väldigt fin. Så jag ska bara blända lite kanterna och lägga det som sagt på locket. Åh, det här ser inte riktigt klokt ut, och det är för att det blir liksom lite messy när man, innan glittret kommer på liksom. Jag vet inte riktigt vilket glitter jag ska använda, jag tror att det blir det här. Det här är lite större korn och de är iridescent, så de är alltså typ vita i basen och sen går de i massa färger. Jag använder nästan bara just nu glitter ifrån märket Glitter Nisti, som är ett finskt märke. Och jag tycker verkligen om de här som har lite större flakes. Men jag plockade också fram det här från NYX som heter Ice, 07 Ice. Och det här tänkte jag att jag kanske lägger lite bara för att få lite mindre specs.
Vi får se. Oavsett så kommer jag fästa det här med NYX Glitter Glue. Så att jag börjar helt enkelt med att lägga först glitter glue precis på själva cut-creaset. Inte så mycket utåt utan på själva där jag har cutat creaset liksom. Och det gör jag bara med en liten pensel. Sedan går jag in och trycker fast glitter på det. Och sen kommer jag blända ut glitter. Ni kommer få se hur jag gör. Okej, så nu har jag då glitter. Det är alltid svårt att visa det här i kameran. Men jag ska flytta huvudet så att ni ser den. Det här är det jag menar med att den iridescent liksom, den byter färg i vilket ljus det är. Jag kommer bara använda det här från Glitter Nisti. Jag använder inte det små från NYX som jag tänkte. För att jag tycker inte att det behövs. Det var tillräckligt småkorn här. Nu, när jag har satt fast dem så här. Det som jag alltid brukar göra, om ni undrar så har min arm gått sönder. Jag ska åka och fixa den imorgon. Nu brukar jag alltid bara gå över med ett finger. Och se till att allting fastnar. Ser där, det rostade några stycken som liksom inte riktigt satt. Och jag vill inte att de ska ramla av under dagen och sådär. Utan jag vill att allting ska sitta. Och det verkade de göra. Så ser det alltså ut så här. Det ser alltid bättre ut sen när jag har gjort hela min bas och så givetvis. Men där är själva looken då. Man kan också lägga till en eyeliner och så. Jag vet att det är många som gillar, eller brukar säga snarare att åh, gör en eyeliner till den här och den här looken. Men jag är ju ingen jätte eyeliner person. Jag tycker inte att det passar min ögonform så himla bra. För att när jag gör så här sen och jag är avslappnad så ser eyelinern alltid konstig ut. Men så ser det ut. Nu kommer jag rensa upp under ögonen, göra min bas. Och sedan lägger jag lite skugga under och då kommer jag bara använda samma färg som jag har i mitt crease. Och sen får ni se hur det ser ut. Så, nu är jag alltså färdig med den första looken. Jag spelade in basen till min Instagram, så om ni vill se basen så gör jag den på min Instagram story så småningom. Nej, min vanliga Instagram. Men så här blev alltså looken, alltså jag är så nöjd. Det blev så himla bra. Glitter look nummer 1, jag hoppas att ni tyckte om den. Men vi skjuter inte upp den mer utan vi fortsätter direkt till glitter look nummer 2. Så, nu kör vi då look nummer 2 av mina glitter look som ni brukar fråga så himla mycket om. Och det här är en av mina absoluta favoriter, jätteenkelt. Egentligen bara 2 små steg när det kommer till glittret och ögonskuggan. Jag har redan gjort min ögonskuggsbas, det här är P.O.E. Space i färg nummer 02. Här hade jag nog en vanlig dag bara använt foundationen eller concealern som jag har på ansiktet den dagen, inte brytt mig om ett extra steg. Så det går jättebra att göra det oavsett. Sedan kommer jag nu att ta puder. Just nu så gillar jag verkligen det här nya Anastasia pudret. Jag har inte pratat om det så mycket på kanalen än. Eller jag vet inte riktigt när den här videon kommer gå upp, men jag tror inte att jag har pratat så mycket om den. Men jag tycker mycket om. Och vi ska göra någonting idag som jag sällan, om någonsin, gör med ögonskugga innan jag applicerar dem. Att jag bara blandar ut den helt så att allting är seamless och fresh. Sedan tar jag puder och sätter ögonskuggsbasen. Det här är ju kanonbra om man är vad ska man säga, oljig. Att sätta som ett extra lager puder så att man inte liksom bränner igenom ögonskuggan. Jag har helt nyfödda bryn förresten, jag gjorde det precis. Så de ser lite ifyllda ut, I like it. Men det är ett väldigt bra extra steg. Jag tar väldigt lite puder bara för det är så här. Och anledningen till att jag gör det är att jag vill ett att det här ska gå snabbt. Två, för det här är en look som jag gör om jag vill att saker ska, alltså nu ska jag se jävligt put together ut på väldigt kort tid liksom. Och sen så vill jag faktiskt att det ska se nästan lite slarvigt ut. Den enda saken, jag kommer inte ens använda en ögonskugga i den här looken utan jag kommer använda min bronzer. Det här är en av mina favoriter, det här är Maybelline's City Bronzer. Och sedan kommer jag att ta en stor fluffig pensel. Jag ska välja en här bara. Jag tar bara en, nej jag kan ta den där, den ser ren ut. Det här är Morphe M573. Fluffig pensel, ingenting annat. Nu kommer jag att ta bronsen. Först lägger jag den jättemjukt över hela min globskugga. Du kan också dra ner lite på locket, spelar ingen roll för där ska ändå glittret vara. Inga konstigheter. Jag lägger det i hela globskuggan och sedan så går jag in lite mer på toppen och djupar upp själva, ja men mitten liksom, så att det blir lite gradient ändå, så att det blir lite effekt på skuggan. Men jag börjar helt enkelt bara att blända in det här över hela globområdet, väldigt slarvigt, och sen bygger jag upp den lite mer längst in. Så som ni ser nu då så har jag liksom lite brunt i creaset. Man kan ta mer, man kan ta mindre, men bara för att ha någonting mer upp till. Och det här är alltså den enda ögonskuggs, usch jag tyckte det blev lite ojämnt nu bara för det. Det här är den enda ögonskuggan som vi ska använda. Man kan också använda ett skimmer under brynbenet och innerkornet och allting sen, men det ska inte jag göra.
Eller kanske jag gör sen när jag gör basen. Sedan ska jag använda det här. Det här är alltså ett glitter i en pressad form. Den här har ni sett mig använda otaliga gånger om ni följer mig på bland annat Instagram. Det här är verkligen min go-to glitterpalett. Det här är Pixies Glittery Eye Quad Gold Lava. Det är två stycken mer guldiga, en mer gulguld, en mer smutsig guld, en bronsig och en typ holographic, för den är i massa olika färger. Det här är, om ni bara vill ha en enda glitterprodukt för att kunna använda till massa grejer, så är det här wow. Wow, wow, wow. Jag rekommenderar verkligen den här. Alltså ni ser, jag vet inte om ni ser hur mycket jag har använt, framförallt de två guldiga skuggorna. Oh my lord. Så det som jag kommer göra nu är jätteenkelt. Jag ska inte ens snabbspola åt er, utan ni ska få se det IRL. Det kommer vara lite svårt, för jag har naglar nu. Så jag ska ta fram en platt pensel, för jag kommer nog behöva det. Men jag tar alltid fingret. Sedan väljer jag vilken jag ska använda. Jag tror att jag ska använda den här lite smutsigare gulden, alltså den lite mörkare gulden. Sedan så är det här är sån här glitter som inte behöver ett glitter glue. Hur det fungerar är bortom min, liksom, jag vet inte. Alltså, man behöver inte fasta det. Jag har ju helt matta nu, jag har inget kladdigt, ingenting. Och det kommer ändå fästa. Så det jag gör är att trycka till ordentligt. Ni ser att det är mycket på fingret, på bara väldigt lite. Sen börjar jag med att trycka ner till på ögat, på själva det rörliga locket liksom. Ni ser ju. För mig blir det ungefär samma som fingret är. Och innan jag går vidare till nästa steg, så tar jag lite, jag kommer inte in ända in i innerkornet liksom. Så jag lägger lite längst in. Och sen bara ser jag till att jag inte har missat någonstans. Jag lägger lite längst ut också bara för att. Men jag tycker att såna här produkter jobbar bäst med fingret. Sen tar jag i alla fall lite till. Se till att det verkligen är påpackat vid locket. Det är jätteviktigt. Så att det verkligen är full on shimmer på locket. Sedan så börjar jag bara och försiktigt trycka uppåt. Gå inte för långt upp. Då kommer det se smutsigt ut och glittret kommer hamna överallt. Men börja liksom bara klappa, klappa, klappa. Klapp, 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 klapp. Det är det enklaste. Det här klarar vem som helst. Var försiktig runt ditt ögonområde. Sedan så har jag mjukisbyxor på mig, så jag torkar av mitt finger på mjukisbyxorna. Och sedan tar jag bara jättelite på penseln, det är inte fulltäckande. Och sen börjar jag klappa lite uppåt. Det här brukade jag, när jag började göra de här luxen, så har jag alltid bara använt fingret. Men eftersom jag sedan några månader tillbaka har börjat bygga naglarna, så har jag fått fuska med en pensel. Här i alla fall då, så ser jag till då. Jag ser till att det blir lika mycket över hela locket. Inte ytterkant, inte uppåt, ingenting, utan över hela liksom, så att det blir ett jämnt lager, ni kommer snart få se. Och jag tar inte speciellt mycket ny produkt, utan jag bländar upp det jag redan har. När den här produkten väl har satt sig, hur det nu gör det, jag vet inte vad det är i den här som gör att det liksom så, men det är glycerin i första ingrediensen till exempel. Så jag antar att det är det som kanske gör dem kladdiga, det är väldigt väldigt oklart. Men i alla fall, när de väl sätter sig sen, då sitter de där. Och som ni ser har det blivit en jättefin blend. Nemas problemas. That's it. Det är färdigt. Man kan ta så mycket lite. Ibland tar jag lite ut av den här ljusare guld. Det kan jag göra idag bara för sakens skull. Och lägga lite mer typ i mitten. Det ser nog inte ni så himla mycket, utan det blir nog mer för mig. Man kan använda flera olika typer av guld. Man kan egentligen göra det här med vilket glitter som helst. Jag tycker bara att just den här glitter, vad heter den då? Glittery Eye Quaden ifrån Pixie är det enklaste och bästa sättet att göra det här. Det här kan man göra om man vill bara vara lite mer glam, om man ska ut på krogen, om man ska på bröllop, alltså whatever. Du kommer se så put together ut och så himla fin. Så det som jag brukar göra nu då är, ni ser att jag har ramlat ner lite under ögat. Det är därför jag gör alltid mina glitterlux innan basen. Det rekommenderar alla att göra. Men nu kommer jag att sätta på ett par lösögonfransar. Jag kommer lägga bronserskuggan under mina ögon. Du vet, som ögonskugga. Göra min bas. Och sen så får ni se hur det ser ut. Och det är en helt fantastiskt fin look. Så, det här blev alltså den super mega glowiga looken. Och glitterögonen. Alltså hur fint är inte det här? Det enda jag har gjort är alltså bronser i globlinjen, creaset, kallar det vad du vill. Bronser under, mascara på nederfransarna, epafransar och glitter mitt på locket. Alltså det är så himla lätt. Det tar inte mer än 5 minuter om man vill se riktigt, riktigt snygg ut. Alltså minus basen, alltså bara ögonen tar typ 5 minuter. Och det blir så himla bra. Vad tycker ni? Jag tycker att det här är en av de bästa glitterluckorna man kan göra.
Men oavsett så hoppas jag att ni är taggade på fler glitterluckor, för det kommer fler glitterluckor nu. Hej igen, nu ska vi göra den tredje lilla glitterlucken. Och det ska bli en look som jag också väldigt väldigt ofta, jag får väldigt ofta komplimanger för just glitterluxen. Men det här är alltså ett half cut crease i väldigt traditionell ordning med glitter i mitten. Och det här är en av mina absoluta favoritlooks av alla jag gör. Och idag hade jag tänkt att använda den här. Det här är NYX Professional Makeups Shadow Palette heter den bara. Jag tänkte om den hette någonting mer, ja, Ultimate Edits, förlåt, i färgen Ash, och det är alltså en väldigt cool ton och väldigt kall nyans. Jag kommer också använda lite glitter och jag kommer använda två stycken olika, tror jag, kanske till och med tre. Jag har två stycken här ifrån Glitter Nisti med lite större korn och en holographic lite mindre ifrån NYX som jag eventuellt kommer att komplicera med. Men det är en stund kvar till glittret, så jag kommer helt enkelt börja att göra ögonskuggan precis som den är. Jag kommer använda den här blåa, den gråa, kanske några av skimrarna. Jag kommer inte använda den här röda tror jag, eller vad man ska säga. För att jag tycker att det automatiskt blir lite för varmt mot vad jag har tänkt. Jag kommer börja med att använda en MAC 217S och använda den här mörkt mörkt blåa och trycka fast i ytterkant av ögat. Jag har redan primat mina ögonlock och det har jag gjort med Pilo E-Space i färgen 02. Så jag börjar med att ta som sagt en MAC 217S som är alltså syntetisk och packa på det här mörkblåa i ytterkant av båda mina ögon. När jag har packat på det i ytterkant så tar jag samma pensel och packar också på i innerkant lite grann. Jag kommer skära ut mitt cut crease, jag behöver inte fokusera på locket utan jag fokuserar på övre delen utav ögonlocket helt enkelt och bara trycker fast det här blåa. Sedan tar jag samma pensel och ser till att blända de här kanterna så mycket som jag kan innan jag går på färg nummer 2. Jag har insett att de viktigaste delarna när det kommer till ett half cut crease är att se till att den första grundfärgen som kommer synas allra mest är ordentligt bländad, så att det är enklare sen att få ordning på resten utav looken, och jag låter det ta sin lilla tid. Sedan går jag in med den gråare färgen då som är i mitten utav den är också matt, och jag tar den här penseln först som jag har använt 217, och sedan kommer jag också att använda en liten mindre fluffig pensel som heter Luxe Petite Crease 231 ifrån Zoeva och blända kanterna ytterligare ihop lite och förhoppningsvis få en snygg gradient, eller alltså en snygg nyansering liksom från det blåa till just grått längst upp. När man då sedan har liksom bländat klart, framförallt upp till då, så tar jag en concealer eller ögonskuggsbas eller foundation, vad du nu har, vad du använder, och skär ut mitt cut crease. Och det gör jag ungefär halvvägs på ögat, men ganska långt ut ändå, för att när jag gör det här med glittret så vill jag att glittret ska ligga mitt i, och då kommer den fejda lite åt båda hållen. Så jag drar ut den ganska långt ut, kanske mer än vad jag brukar göra. Och det gör jag då med en liten pensel och concealer då som sagt. Och nu när jag har lagt concealern och blandat ut den, det behöver inte vara perfekt för att, speciellt inte här ute eftersom jag ska lägga så mycket glitter. Men då tar jag nog den här lite mer gråa skimret typ och lägger på hela locket där jag har skärt ut med concealer, och sen får ni faktiskt se hur fenomenalt fint det blir med glittret. Okej, det där skimret, det första jag valde var lite för mörkt för looken som jag ville göra, så jag tog också den här lite ljusare blåa och bara lirade lite över så att det skulle bli lite mera dimension. Nu är det ganska mörkt och sådär, men härligt. Jag kommer nu då, nu är det nästa steg, jag kommer använda ett glitterglue, nu kommer själva glittersteget, och jag kommer också använda glitterna som ni såg tidigare. Och jag plockade fram en pensel, det här är Anastasia Beverly Hills med liten spatel som egentligen kommer till läpppaletten. Och jag kommer helt enkelt att trycka fast glitter, glue i ytterkanten jag vill ha glittret, och sedan kommer jag jobba inåt. Och ni kommer se vart jag placerar, men det blir alltså där jag har skärt cut creaset ut till och lite in på, och utåt på locket liksom. Så ni får helt enkelt se, så jag lägger ut glitterglue och jobbar från handen så att jag inte får för mycket glitterglue. Man behöver väldigt, väldigt lite. Jag jobbar lite över handen och vart jag vill ha det helt enkelt. Så ser alltså ett öga ut. Så jag la det alltså på halva ytterdelen där cutcreaset var, och jag la också in den lite som en eyeliner. Och det kommer synas väldigt lite när jag sätter på fransar, men det blir en fin touch. Och i och med att jag har ganska
ihoptryckta ögon när jag slappnar av, så vill jag att det ska synas från alla håll och vinklar, men det ser så himla coolt ut. Så jag kommer lägga på glitter på det andra ögat, sätta på fransar, bas och rubbet, och sen får ni se hur det ser ut. Så, nu är jag färdig, jag har lagt basen, jag spelade in en liten Instagram tutorial som kommer någon sväng. Jag har lagt den blåa skuggan och den gråa skuggan under ögat och lagt mascara där. Nu hoppar min hund på mig, han är trött på min skit. Och jag tycker bara att det blev så himla bra. Älskar den här typen av glitterlux. Så vad tyckte ni? Nu har jag gjort 3 stycken, det här är 6 stycken. Nu har jag gjort 3 stycken glitterlux. Vilken tyckte ni bäst om? Glöm inte bort att lämna en kommentar. Och om ni någonsin gör någon av de här luxen med inspiration från mig, oavsett färg, så glöm inte bort att tagga mig på Instagram eller vart ni än vill lägga upp den någonstans. Ha en fantastisk dag. Hoppas att ni gillar den här typen av videor. Om ni gör det, så glöm inte bort att lämna den där lilla kommentaren, så att jag vet det till framtida små videor. Ha en fantastisk dag, glöm inte bort att prenumerera som sagt, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!